Ja, men jag begriper inte ett ord. Hon är från vettet, kvinnan. Kom in. Jaha. Ja, men hur ska jag kunna veta det? Då får du tala om det. Ja, jag förstår. Men jag måste sluta nu. Jag har en liten otålig volontär som står och väntar här. Bra, vi säger så. Tidning. Ja, jo, men jag stavar väl. Jag arbetar flitigt. Jag arbetar gärna övertid ifall det behövs. Tidning. Mm. Ja, men tidningar är viktiga. Jag läser alltid tidningen. Varenda dag när min far reklamar den så läser jag tidningen. Jag säger tidning. Tidning. Skrivmaskin. Trycksvärta. Papper. Nyheter. Ljus. Framtid. Frihet. Ja. Födelsedagar, födelsedagar, bröllop, silverbröllop. Far. Vi arbetar.